Skjutgalen, hur gick det på tok? Som barn ville ej indianerna ens ha mig till lekamrat som känns. Jag fick redan då en dyster prognos, kontaktstörd. Jag skjutit cirka 100 män, min galning. Nu vill man alltså ta det lugnt. Men alla andra cowboysar är redan till häst. När vi ses får vi se vem får mest i sin väst, min galning. Skjutgalen, skjutgalen, säg hur blev jag sån? När jag var en pilt var min storebror den som krökte min utvecklingstrend. Så att det blev skev, så skev att jag blev kontaktstörd. Jag drömde natten till i dagen mardröm. Och där fanns både mor och far. Och jag var just jagad av ett råskinn till kar. Och min mor och far, de ville hindra mig dra mitt skjutjärn. Skjutgalen, skjutgalen, sa de, ta ett råd. Du vet att ditt liv är för blodigt och skumt. Och att döda en man är barnsligt och dumt. Så ska du nu skjuta, gör ett på slut, din galning. Ligger jag här i gatans damm, skjutgalen, och snart är mannen myt. Den tuffaste grabben jag har mött träffa mig idag långt innan dagen död. Men sanningen kommer säkert fram. Pågående statistisk forskning har visat att 93,6% av revolver desperados jag skjutit avlidit genom våda skott. Skjutgalen,